Tjenare och välkomna till den nyaste nya världen. Idag är vi tillbaka nere i den här gruvan som jag höll på med. Så nu ska ni faktiskt få se vad det kommer bli för något projekt här nere. Det blir liksom, vi får se poängen med varför jag har gjort allt det här. Så ska jag hoppa fram till kanten. Nu börjar ni ju kunna se lite grann vad som finns här inne. Det är lite träd, lite gräs. Nu ser det ut så här. Det är några block som är bortplockade. Jag vet inte exakt hur många, men det är väldigt många i alla fall. Och min tanke nu då, det är att inuti den här stora, eller i det här stora hålet, så kommer jag bygga upp en villagerstad. Och sinom tid då försöka få tag på några villagers som kan bo här. Då ska jag börja breeda dem och se om man kan få fram något häftigt ifrån dem. Så än så länge har jag då byggt upp en kyrka, ett litet hus och ett lite större hus. Så projekt nummer 4 här inne då. Det blir att ungefär här någonstans så ska jag bygga upp ett sånt hus. Fast, vad ska man säga, det ser ut som ett T. Så det kommer vara ett hus som ligger längs med så. Och sen kommer det vara ett hus som sitter ihop som går åt det här hållet. Så det skulle vi kunna börja pilla med. Jag har förberett mig lite grejer. Inte tillräckligt tydligen. Laddat upp en liten kista här. Ska vi se. Vi behöver ha en hel del sten så vi kan ta med allt vi har där. En hel del oakwood. Glas har vi, det har vi. Är det någonting mer? Nej. Vi börjar så får vi se vad det är. Jag har en standard i alla fall att jag vill ha 3 block emellan så här. Mellan varje hus. För då får man plats med en snygg grusväg. Så minimum är 3. Och jag tror att det här huset är en bland de större modellerna som finns i en villagers. Eller i en stad. Så jag tror vi ska köra kanske till och med, vi kör 5 block emellan. Så vi börjar där. Och sen så ska vi se, hur stort kan det vara? Hur stort gjorde jag det här huset? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6 gånger 9. Jag tror vi får göra det 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi gör det 10 till och med. För då får vi en bra mitten på det. Och då blir det 6 långt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sen kanske den sticker ut 2 åt varje håll. Något sånt. Hur bred blir den då? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det är ju perfekt. Perfekt. Och då kan vi köra det. Vi kör det 10 långt med, tror jag. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hade jag inte den sista? Där någonstans. Pang! Då har vi en stomme. Oj, den kanske blev lite lång. Nej. Det finns inga regler här inte. Det finns inga regler i Minecraft. Åh, vad ska vi sätta dörren då? Om jag... Där är ju hörn och där är hörn. Och sen blir det ett fönster. Oj. Där blir ett fönster, där blir ett fönster. Då kanske dörren faktiskt ska vara där det andra fönstret är. Hopp, hopp. Så blir det väl bara... Får köpa sten där då. Ja, så får det bli. Där är dörren. Och då måste vi göra ordning backen här. Eller golvet. Jag tänkte att jag skulle liksom göra någonting annorlunda. Någonting som inte ser ut som originalet om man säger. Den riktiga... Va? Varför ligger ett trä här för? Ja. Det var ju bra, tack. Jo,
Det är så här att vi har fått in lite nytt folk på servern. Och en utav dem heter Tajen och han har faktiskt varit här nere och grävt lite grejer på backen. När jag har grävt ur allt det här så har jag just, jag har så mycket utav allt så att jag behöver liksom inte ha mer kol eller ja, sådana saker som är vanliga. Så då ville han komma ner hit och gräva lite, det var ju helt okej. Sen har vi även fått in en kille som heter Devlas, också en kompis som jag har spelat ihop med i, ja det är nästan 10 år. Samma med Tajen där, det är också nästan 10 år. Och hans flickvän, Irina. Henne har inte känt så jättelänge, men hon är en trevlig brutta. Och sen har vi en kille som heter Apaxi, eller Apexi. En vän från där jag bor, kan vi säga. Så, då har vi fått det klart. Så, sen tror jag vi behöver ha någonting mer här. Ah, det blir inte jättesnyggt, men det får vara så. Men här ska vi i alla fall ha ett fönster till, kan man ju tycka. Ska det vara... Ah, nu blir det dubbelfönster. Men det gör inget. Ska vi göra på samma sätt som där borta? Så det blir någonting sånt. Det blir något coolt. Coolt. Så. Oj. Det får inte plats med ett fönster där. Då kommer det fönstret få vara där och där. Sen har vi ett där och där. Och där blir också ett dubbelfönster då. Börjar få slut på trä här snart. Pop, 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 pop. Ja. Ja, det blir nog bra. Man vet ju aldrig riktigt hur det kommer se ut förrän det är helt färdigt. Och det är väl lite det som är charmen med det, att man bygger och så får det bli vad det blir. Och blir det inte bra, nej, då gör man om. Det som är så underbart med Minecraft. Gör om, gör rätt, gör om, gör rätt. Så, nu börjar vi få lite struktur på det här. Har det en dörr? Nej. Ska vi gå och hämta en dörr? Nej, för det är nämligen så här att när man har fått ner lite villager ner hit så då kommer ju, de behöver ju dörrarna för att föröka sig. Av någon konstig anledning. Men så är det i alla fall, de behöver dörrar. Så det är en anledning varför jag bygger upp det här. Jag hade ju bara kunnat sätta upp dörr efter dörr efter dörr, men det ser ju så tråkigt ut så jag kan lika gärna bygga upp ett litet skyffe åt dem. Och lite senare sen i framöver här, när jag byggt upp någorlunda många hus, så då kommer jag visa hur man gör för att få en zombie spawner, eller nej, en zombie till att bli en villager. Man kan nämligen läka dem, eller vad ska jag säga. Och det gör man på ett speciellt vis som jag tänkte att ni ska få vara med och titta på. Nu blir det ju bara placera block efter block, men det är ungefär så det fungerar när man sitter och spelar. Det här kommer ju bli det knepiga att få till själva formen på taket, tror jag. Den är nog... Nej, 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 nej. Jag tror själva takbygget kommer vara det som tar tid och är svårt faktiskt. Men vi gör ett försök så får vi se hur det ser ut. Jag vill komma upp där. Hit vill jag ju. Så. Och en till koppel. Där är någonting. Då ska vi se om vi kan trycka ut de här takbitarna på ett snyggt sätt. Börjar där. Så sätter vi ett... Nej. De är så jäkla bångstyriga de här. Om man står på det här steget och trycker ut, då går det inte. Man måste upp på nästa steg. Liksom, bonk. Och så ska man försöka träffa hörnet på rätt sätt så att de inte blir upp och ner. Det är så jäkla svårt. Så. Och det där, får man ut den första, då går resten ganska enkelt. Då har man ju någonting att stå på, liksom.
Det kanske finns något mycket lättare sätt att få till det här på. Då får ni gärna berätta det, för att jag är riktigt, riktigt trött på att det är svårt att göra tak. För alla hus man har bör ju ha någon typ av tak. Och jag gillar de här trapporna, jag tycker det är snyggt. Hade jag en workbench? Nej, den satte jag ju där borta. Åh, vad långt bort. Trappor. Det lär ju gå åt jättemånga trappor. Så vi gör en hel stack vart det. Perfekt. Den hade jag ju kastat två på backen. Kan jag ta mig upp här nu utan att... Ah, jag får bygga en liten... Eller jaha, jag kan göra så. Oj, oj, oj. Slirigt. Det är tur man inte är sotare, för då hade det här blivit väldigt tokigt. Ja, jag hoppas att ni har haft en bra jul förresten. Mycket roligt, alltså paket eller träffa vänner eller familj och sådär. Det är ju trots allt några dagar sedan. Nu kommer ju det knöliga här. Om det... Hoppla, hej. Om det går att få till själva när taken går ihop här i mitten på något smidigt vis. Så. Där och där. Och då borde ju de... Den borde ju gå ut... Oj. Jag tror det blir så här. Att där i hörnet så ska det också vara en vikt. Som sen går upp. Ja, visst blir det så. Visst blir det på så. Men nu har vi ju snart slut igen. Det går åt mycket mer än man tror när man håller på och bygger tak. Det känns som att en hel stack borde räcka till hela taket. Men nej då. Det är ju säkert det dubbla och lite till. Och då är det här ändå inte ett stort tak. Tänk på det stora huset jag har här uppe. Där är det mycket sten. Mycket tak. Tog väldigt lång tid att göra. Riktigt tråkigt var det. Men fint blev det till slut. Tycker jag i alla fall. Så. Sen var vi... Ja, det där blir ju rätt. För då blir det två i toppen och det är det som ska vara dit upp. Men. Mera takbitar. Eller trappor är det ju egentligen. Faktiskt. Det är kul att man kan använda dem på annat sätt. De borde ju lägga in lite flera sorter på, eller hur man kan sätta ut de här trä. Jag vill just kunna sätta en trapp i hörnet på det här viset så att man får ett rundare hörn. Så att om den hade varit vriden. Om man tänker sig två stående slabs, att en slab är där och en slab är där. Det hade jag velat göra. Det är bara att hoppas att de lägger in någonting sånt framöver. Så. Ska vi ta lite hjälp, lite byggsten. Jag ska sätta en i hörnet där med tror jag för att det ska bli lättare. Borde haft den i det hörnet med. Får riva det här från insidan sen. Då blir det den så. Ska vi likadant åt andra hållet. Det där måste bli rätt. Kan inte tänka mig att det ska vara på något annat vis. Och så blir den där. Så. Jajamän. Rätt och riktigt. Det var ju kul att det funkar på första försöket. Slipper man göra om det. Frågan är om jag ska ha lite... Om man ska bygga upp någon liten pool och något sånt där. Om man ska lyxa till det för dem. Så att det inte blir en helt vanlig village. Utan... Det blir lite häftigare. Det är snart färdigt. Ja, det är typiskt. Typiskt, typiskt. Så. Vi har ett tak. Och vi har snart ett komplett hus med. Det är ju fantastiskt. Jag hade velat haft lite slabs där ute tror jag. Så vi ska nog göra det efter jag har rensat här inne. Då får man en liten snygg kant på det hela. Får vi bort det. Skulle kunna flytta det här? Ah, då kommer jag ju bli arg när jag... Aha, mer trä. Mera trä. Så,
så kan vi göra släps av alltihop. Det har vi råd med. Frågan om det här blir snyggt. Nej, ja men herre Jesus. Så. Så ska det vara. Kanske skulle jag ha lite rabatt och sånt utanför. Sätta upp lite blommor och buskar och grejer. Så. Då har vi lyckats bygga ytterligare ett hus. Med en dörr. Frågan om vi ska sätta en till dörr här någonstans. Kan man göra det på något snyggt sätt? Ja, nej. Nej, det får bli som det blir. Och det verkar vara någorlunda upplyst här inne och så. Så att det inte spånar några creepers och förstör allt fint vi har byggt här. Jo, det där har inte ni heller sett. Här uppe har jag gjort en liten balkong, kan man ju säga att det är. Det blir som ett utkikstorn som man kan få en schysst överblick över stan så där. Kan vi gå upp och titta hur det här senaste huset blev då? Och som sagt, det är många hus kvar innan det här är uppfyllt, men ja. Titta, vet du. Börjar det ju faktiskt bli någonting. Vi skulle kunna sätta ut lite väg, lite grusväg, bara för att se hur det ser ut. Så man får en schysst. Så ser man att det börjar bli någonting, att de sitter ihop lite med att det är en stad liksom. Eller ett samhälle, jag vet inte vad man ska säga, en by. Jag tror by är rätt ord faktiskt. Om man ska översätta det till svenska. Jag behöver inte tömma allt. Vi tar på oss en hel del grus. Och sen så ska vi se om vi kan mäta ut lite. Det blir ju 3 åt det hållet. Så kan den kan faktiskt gå förbi. Ja, inte 2 steg. 1 steg räcker nog. Eller 1 block. Så. Det finns ju en helt drös med olika sätt att göra väg på, men jag tyckte att det passar ganska bra att bara ha helt vanligt grus faktiskt. Inte köra med massa cobblestone och sånt där. Så. Sen kommer man ju få bygga ut den här vägen hela tiden då, med tanke på att, eller ja, ju större stan blir måste man ju ha mer vägar, såklart. Sen kommer det även bli en egen modifierad variant utav tågstation längst ner där. För att det är ju räls hela vägen uppifrån. Så längst bort i hörnet. Där järnvägen går ju där. Och likadant på andra sidan. Så på något vis ska jag gå ihop med dem till mitten. Och sen så blir det ett ganska stort hus längst bort där. Som blir själva entrén till stan. Sätter en lykta så. Och så vill jag ha lykta så. Det var lite mörkt här kanske. Vi sätter ut. Det är bättre att ha för många facklor än för några. Det är så tråkigt när det smäller. Får man göra om allting från början. Det var... Ska vi göra en sån här då? Oj. Det kanske är snyggt att bara ha som en gränd. Men lampa. Det går inte att ha en gränd. Här kan vi ju ha... Nej, just det. Jag skulle ju ha gjort den ett steg längre ifrån. Kan det bli okej om man gör med 2 då? Eller kommer alla de här symmetritokarna bli vansinniga? Jag är ju själv en symmetritok, så att, eller vad man nu ska säga. Jag tycker det är snyggt när det är symmetri och man kan se att det, ja, att det hör ihop. Kom igen då. Jag har gjort väldigt mycket grus till det här, så att det här måste jag också hämta nytt. Så, sen kanske vi behöver ha ett ljus. Det hade vi ett där. Ja, det kan vara snyggare att ha det så kanske. Snart är det ju dags och
fylla på med lite villagers. Och det kommer ju vara riktigt svårt, för då ska jag ju hitta den här zombien då, som är en villager. Och lyckas få ner han hit på något sätt. Och, ja. Eller jag kanske behöver ha två till och med. Jag vet faktiskt inte. Kan jag så här. Det kanske går åt två stycken. Så, titta. Nu börjar det ju börja likna någonting. Jag är nöjd. Men nu när det börjar komma upp lite hus så ser jag ju direkt att jag hade ju behövt göra hålet dubbelt så stort. Om man ska vara noggrann. Men, kan inte få allt här i världen. Kan inte få allt. Men vi gör så här att jag fortsätter bygga och sen ska vi se om jag får tag på någon zombie villager. Så hörs vi till nästa avsnitt. Så glöm inte bort att prenumerera, kommentera och gilla avsnittet om ni tycker att det var ett bra avsnitt. Så får ni ha det bra tills vi ses igen. Hej då!